Det går inte att chansa på det viset, inte ens i tidshoppning, när längden är så pass lång som 1,80. Philippe Garda från Schweiz startar på 7,56 straffpoäng. Aningen bakom Åke Hultberg alltså. Och han fick ett nedslag igår, Philippe Garda. Men han tillhör det här schweiziska laget som kämpar för guldet också. Engelsmännen var besvikna, talade med dem i morse. Besvikna över hoppningarna som inte hade gått så bra. Till och med John Whitaker fick nedslag. Men de tröstade sig med att de var duktiga i den här distansrytten. Det var en engelska som kom på andra plats. Det var riktigt bra. Det är så. England har inte annat bra chans på silver. Fortsätter fransmännen att rida som de har gjort, så är det en liten klass för sig. Men England är i med den där femmannaklungan, som femlagsklungan som jagar precis bakom. Väldigt jämna position. Ja. Fantastiskt jämnt. De ligger alltså fem lag inom 1,5 poäng. En engelsman som jag träffade igår, inte ryttare, sa att vänta du till imorgon, sa han, laghoppningen. Då blir det att bekänna färg och då kommer englarna komma tillbaka igen, sa han. Fortstå och se. Schweizaren, en ridning, ett par ben till. Ett hinder kvar. 98 sekunder ska han dessutom helst klara. Det är svårt. Det är alltså över tiden. Han har dock 12.06 och en andra plats av de 9 som hittills ridit. Ett halvt fel för överskriden maxtid och 4 fel i själva hoppningen. Ett nedslag alltså. Bara Erik Navé, Frankrike, värde med 3,90.